ska vi tala om fotboll igen. Och det firades bra på stan. Över till vår reporter. Så här ser det ut i centrala Stockholm efter det att AIK tagit SM-guld i fotboll. Hela Kungsgatan är avstängd och det är fullständigt kaos här. Och det känns som om polisen har förlorat kontrollen över situationen. Det står fullt med folk och hoppar på polisbilar som gungar och polisen står maktlös. Strax efter klockan 23 anlände Kenny Pavey och de andra guldhjältarna till centrala Stockholm för att motta folkets jubel för det AIK åstadkom i Göteborg drygt 6 timmar tidigare. Nästan exakt prick klockan 17.00 söndagen den 1 november 2009 så var AIKs 11 år långa förbannelse bruten. AIK guld 2009. Två lax nio. 2009. Ah, ja, nu. För jag har inte riktigt med. Jag har aldrig varit så glad i hela mitt liv. Alltså, du vet, folk snackar om att jag, Bojan, Dölle, vi överskattade spelare. Vi visar att vi är bäst i hela Sverige. Vi alla snackar om att Martin Hansberg ringer runt med sin bandana, sin Rinkeby bandana och bara snackar förut i Rinkeby. Jag visar här, AIK, vi är bäst i hela Sverige. Vi har snackat i 11 år, mannen. Nu är vi bäst i hela Sverige. Det var annars IFK Göteborg som tog kommandot i detta oslagbara allsvenska gulddrama. Hörnan från Hjalmar Jonsson gick via Erik Lund och Thomas Olssons mage till 1-0 efter en halvtimme. Då såg Tobias Hysén och hans IFK Göteborg ut som ett guldlag, men i paus hände någonting i AIKs omklädningsrum. Jag kollar min mobil, jag har fått en massa meddelande. Alla säger du är sämst och så. Det är sant. Ja. Jag tänker, du kan inte kolla mobilen i paus. Jag kollar mobilen, jag måste kolla vad som händer, vad grabbarna tycker, du vet. Okej. Sen tränaren skäller ut mig, han säger Martin, vad fan, du har snackat om din show hela tiden. Visa din show nu, alla snackar om min show. Jag tänkte, nu jag ska visa min show, man. Och Mutumbas föreställning, den kom när han tog sig förbi Erik Lund och lätt petade fram Flavio till 1-1. Kvitteringsmålet kom när vi hade spelat 10 minuter av den andra halvleken. Nu AIK i guldläge. IFK Göteborg tappade farten även Stefan Selakovic var så här nära att få 1-20 minuter in i halvleken. Istället dödade AIK gulddramatiken när Dulle Johnson letade fram till AIK-veteranen Daniel Tjernström. 2-1 till AIK i den 85:e minuten. Jag vet inte fan, det är offside eller ja, jag fattar nog inte, gick den in? Det tog några sekunder. Mår du nu då? Jag tror att någon som har sagt, jag ser ganska lugn ut, men skenet bedrar, det kan jag lova. Bästa för mig. Min karriär är min första guld och jag känner mig fantastisk. Vad tror du står i mobilen nu då? Det står ju bäst i hela Sverige nu. Med inga tricks, de säger ju inte några tricks, men man är bäst i Sverige, AIK är bäst i Sverige, det är bara så det, man. De har varit bäst i Sverige i 11 år, men nu tog de guld också. Välkomna hit, Mikael Stare, Anna Kärnström, Olof Lund från fotbollskanalen.se. Och grattis! Grattis! Kan man se sig mätt på de här bilderna, Daniel? Nej, ser mycket som helst. Ja, jag såg nästan när det började här. Det var lite rysning mellan er här när det var firandet. Absolut. Ja. Vad får du bekräftat också? Det är på riktigt. Ja. Det är lite så när ni vaknade lite brutalt så åh, shit, jag glömde bort att vi skulle till Nyhetsmorgon. Vad jobbigt. Men vilken känsla hade ni i kroppen då? Ja, det första jag gjorde att jag var till ut genom fönstret. Jag såg en AIK komma på gatan och gick med sin, höll sin son i handen och hade en extremt stor AIK-stuk runt omkring som runt halsen. Och det, han var så stolt, lika stolt som jag. Det är många som säger, alltifrån sportpanelen här men i intervjuer, att där är Mikael Stares förtjänst. Det är så att tränare är en del i det hela. Det handlar om att först och främst är det alltid spelarna. Det är de som ska få in bollen i mål, de ska få hindra målen. Så ska ledarna göra sitt och så ska styrelsen göra sitt och så ska supportrarna, liksom, allting ska funka tillsammans och det har jag gjort i år. Du var ju på väg att sluta, det var ju bara några dagar som du skrev på kontraktet igen. Alltså, trodde du att det skulle sluta så här? Eller? Ja, jag tror alltid på AIK. Mm. För varje säsong så tror jag på guld. Faktiskt. Men hur lyckas man hålla uppe hoppet om det inte blir av? Nej, man längtar väl så mycket och alla vill det så gärna. Och det känns aldrig omöjligt. Sen har det gått dåligt ibland, men inför säsongen så är vi alltid optimistiska. Det fanns ju också en slags kollektiv lycka över att det var du som fick kliva in där på slutet och sätta det avgörande målet. För att du verkligen förtjänade det. Känner du så själv? Jag vet inte, jag tänker på mig själv i de termerna. Men gör det lite grann.
Ja, men det var många som var lyckliga. Det var väl, jag tror inte att det spelar så stor roll egentligen vem som gjorde det. Hur sa här att själv tror du nästan att det var offside först? Oj, klockrent, det kan inte bli bättre. Jag tycker det är värsta Zlatan. Första tillslaget är... Ja, tack så bra. Det är inget extra där. Vad säger Olof Lund? Nej, väldigt vackert mål och man är inte van att se Tjernström i de avslutningslägena. Just en riktig striker. Ja, verkligen. Tjern hade faktiskt ett fantastiskt mål 2006 mot Djurgården mot Norra Stå i derby där det var liknande känsla, men det var med högerfoten tror jag. Och det var 3 år sedan. Ja. Mm. Det är ju inte så ofta att man kommer ihåg dem väldigt tydligt. Men det är just häftigt att Tjernström får göra det, som varit med på hela denna berg-dalbanan för AIK. Men det är inte så länge sedan man var nere i Superettan och startat dem och det var turbulent redan förra hösten och så. På något sätt. Det har varit en stabil klippa hela tiden genom de här åren. Men vad sa du där? Alltså, det kan inte bara vara ett sms från Motombas polare som fick igång matchen. Det måste ha varit något mer. Goda Martin, det är han gör också med en ganska stor glimt, ska man vara medveten om. Det är en skön kille som bjuder på sig själv. Det hände ju någonting där halvvis. Jag tycker att det var kontrollerad känsla i paus, om man ska vara ärlig. Det kändes som att de visst absolut ville gå under med en boll, men vi var definitivt med i matchen. Det viktigaste var att stå kvar i matchen, att inte bara åka med i någon karusell och kanske få 2-0 emot oss, utan så länge vi just bara en bolls marginal så spela på egentligen. Sen såklart att Martin gjorde ingen jättebra första halvlek, så att vi bytte kant och det blev bättre. Ja, fingertoppkänslan pratade någon om också, att man även då inbytta så att man byter in. Lite humor också att Mikael Stav funderade på att ta ut mot Tumba några sekunder innan. Det var inte många sekunder från, kan jag säga, så att, för att han min känsla var att de skulle kunna hota deras vänsterback bättre än vad han gjorde. Och gjorde ett försök att lyfta bort den på andra sidan och det funkade lite bättre. Men så kände jag att nu har han någon minut på så här och vi började förbereda bytet och så gjorde vi målet. Så det var en bra känsla. Och du var helt redo på att gå in där bara på slutet och ladda på det sista? Ja, jag hade tänkt säga till Star innan att jag måste spela den här matchen. Även om det bara är 2 minuter. Jag vill inte komma direkt från avbytarbänken och lyfta bucklan. Jag vill ha en svettig AIK-tröja på mig. Men jag behöver inte säga något, för han fattar läget. Och han sa när det var 20 minuter kvar ungefär att nu är det dags för dig. Snart. Ja. Är det svårt att spela? Jag såg bara fram emot det. Jag ville så gärna spela. Mm. I det läget så var det 1-1 och det kändes som att de började ösa på lite mer med deras ytterbackar. Det känns som att vi började gå lite grann på knäna. Vårt sätt att spela kostar ganska mycket kraft och energi med mycket press på bollhållare. Och det kändes som att det var läge att få in Tjärna och Kenny på kanterna för att stänga deras inlägg men också ha kraften i det offensiva spelet. Man vet alltid vad man får av Tjärna. Och nu fick vi det och lite till. Du, om man tittar till hela säsongen, vad är receptet? Ja, receptet är ju att Mikael sa infört en trygghet som inte fanns under Rickard Norling där det skiftades väldigt mycket i spelarna. Vi var aldrig riktigt säkra på om de skulle spela eller inte. Det känns som det stora. Sen har man ju haft tur med att slippa skador. Man har rekryterat rätt med Flavio och Dooley Johnson i somras. Och sen har det rullat på. Självförtroendet har vuxit. Nej, det har man inte gjort. Man har inte kunnat sälja. Man försökte ju sälja Obolo och fick nu ta ett rätt tufft lån för att liksom finansiera det här. Så det finns en baksida på guldmedaljen. Mm. Och så släpper man inte in några... Nej, det är ju fantastiskt försvar. Jag menar, Daniel Öhrlund, det är också en story. Liksom, ratades av klubben, skickades till Norge, kom tillbaka, var inte första målvakt och tog tröjan och varit så bra. Men du, alla säger så här, han skulle ju sluta nu. Ja, det skulle ju kanske vara stilfullt om man ska säga egentligen, men jag vill spela vidare. Jag känner att jag håller den. Mm. Då vill jag helst spela i AIK. Hur ser planen ut framåt nu för nästa säsong? Ja, nu är först och främst ska vi fira klart det här guldet och sen så i slutet på veckan här så är det dags för då är det cupfinal mot Göteborg igen. Det blir också en väldigt rolig match. Så att sen ska vi börja blicka framåt mot nästa år. Mm. Är du första året som allsvensk tränare? Trycket och pressen och förväntningarna du hade på dig i AIK. Guld. Alltså, vad ska du matcha? Alltså, vad måste du åstadkomma för att du ska vara nöjd nästa år? Det är en ständig resa, så det är allt först. Det är ju att självklart försöka helt enkelt ta titeln ett år till, en gång till, behålla den. Och sen självklart så handlar det om att ta laget ytterligare i utveckling och självklart också se till att försöka kvalificera sig i Europaspel. När jag åkte till jobbet i morse så var det full party fortfarande på Kungsgatan. Massa
lite brusade kostymklädda män som gick in och skrek AIK. Hade ni kul på ert kalas? Vad hände? Har ni någon liksom inside? Ja, det var jättekul. En annan sak som jag undrar, vad är bucklan? Vi är glada att ni kom hit så att vi lyckats lokalisera. Jag tror nog att den finns på vår träningsanläggning. Det är en stor jävla bag. Du tror det? Jag vet. Ja, okej, det känns ju bra. Ja, vi får se hur det går framöver. Tack så mycket för att ni orkade ta. Vi förstår insatsen och det var väldigt trevligt att ni kom förbi här på morgonen. Jag vill bara säga en sak. Ikväll klockan 7 så firar vi tillsammans med fansen vårt guld på Råsunda. 7 på Råsunda. Gratis till alla gnagare, nu kommer vi då. Då är vi glada. Då är det många som är glada. Ja. Det är gratis. Vad roligt. Ha så kul ikväll också. Fortsätt suga på karamellen, eller vad säger man? Ja, tack och Olof också. Vi är strax tillbaka. Vi är strax tillbaka. Jag måste bara fråga, varför har man guldhjälm på sig när man spelar med fötterna?